Alldeles nyss, för 22 minuter sedan eller så gick ridån på Oscarsteatern i Stockholm för 767:e gången för föreställningen Fantomen på Operan. Och det är svenskt teaterrekord. Det här blev teaterhistoria, My Fair Lady på Oscars 1961, med Jarl Kulle och Ulla Sallert i huvudrollerna. Aldrig tidigare hade en svensk musikal spelat så många gånger, 766 föreställningar. Förrän ikväll, då går Fantomen på Operan upp för 767:e gången. Det är väl det här ständiga upprepandet som tror jag sätter avtryck någonstans längre ner i själens skrymslen faktiskt. Men det är upp och ner. Jag tycker det är inte så att det blir tjatigare och tjatigare tiden går, utan det går upp och ner precis som livet i övrigt. Det går i vågor. Om jag ber dig spela en takt ur Fantomen på Operan, vilken väljer du då? Ja, jag tror att det skulle vara den här takten som jag tror alla känner till. Bill Karlsson har kammat alla perukerna till Fantomen. Han har varit på Oscars i 35 år nu och var med även på My Fair Lady's tid. Jag var med från början där också. Dansade på den tiden. Alltså du har gått från scenen till... Ja, jag var dansör fram till 74. Kan du förstå att det är just de här två föreställningarna? Ja, det kan jag göra. För det första, Pygmalion, My Fair Lady. Storyn är så bra. Storyn i den här är väldigt bra. Och sen musiken. Fantomen på Operan är en världssuccé. Sen urpremiären i London 1986 har den satts upp på 8 teatrar runt om i världen. Och ingenstans har den slutat spela än. Så frågan blir hur länge det kan hålla på. Det ska väl få. Man vill inte vara den första att lägga ner, utan vi hänger på här.